Hej mina vänner. Tisdag. Efter lite oklart onsdags, måndags eller fredagsmys enligt Kanuberg. Jag håller med honom faktiskt. Man kan bestämma själva vilken dag det är. Nej, alltså, tisdag är det idag, officiellt, för er säkerligen också. Här är det nu lite lugnare igen. Nu är det jag och Steppi igen. Bara vi båda två. Steppi han ligger på sin stammis nu igen. Tillbaka från flerdags utflykt. Storstaden. Jag tror att här inne, men naja, det är ju saker på gång. Tisdag, dokumentationens skull, nyheter. På svensk TV var en bra rubrik angående Ukraina. Zelensky och sen kan kräva folkomröstning typ. Och då vet jag inte hur genomsnittligt långt en svensk tänker, men folkomröstning är ju någonting som jag var också inblandad i. Ja, alltså inblandad i, eftersom jag ställde upp en gång tekniken för Gudrun Schyman när det var folkomröstning om införandet av euron. Så, och kanske när jag kom till Sverige, det var ju ganska så till början i, om ni kommer ihåg detta, när det var, då redan där tänkte jag folkomröstning. Och sen när man tittar lite närmare på detta, det fanns ju en folkomröstning angående vänster och höger trafik. Hier någon gång, jag vet inte när det var, slutet av 50-talet eller så. Alltså på vilken sida bilen ska köra, eftersom i England kör de ju alla på andra sidan. Det var en folkomröstning här. Och hier, då röstar man. Och sen gjorde man tvärtom. I alla fall. För att i Sverige var folkomröstning, det undrar jag, men i Sverige var folkomröstningen inte, det är en lite större opinionsbildande, ja, den som vill delta i en opinionsbildande del av en sak som exempel euro, medvarande eller icke, ja. Men i euron har ju inte i princip införts på något sätt. Det är ju jätte, inte jätte, men det har ingen betydelse, kan man säga. Så. Egentligen i praktiken, i alla fall inte i min värld. Så utöver kanske de andra tänker, oh, nej, de har pengar i Grekland, har de euro och så. I alla fall, folkomröstningen konstigt nog gjorde man tvärtom. Det fanns en där kärnkraftsomröstning med alla tre varianter. Man, eller jag tror det var tre varianter. Naja. Men de är i alla fall inte bindande. I Schweiz i alla fall var de, alltså det var ju tanke på 90-talet. Va? I Schweiz var de i princip så, man kan nästan säga att allt vad man röstade om, ja. Det röstade man egentligen, det röstade man om så medvetet att det blir i princip nästa dag lag, kan man säga. Ni svenskar, alltså, okej. Okay. Alltså många saker kommer ju också senare upp i mitt liv så där, och jag vill inte göra intrycket att hur dum kan man egentligen vara?
Men lite grann rubriken är det i alla fall. Det är ungefär så som på tidningar, som DDR-borgare har man lärt sig i princip hela tiden läser mellan raderna. Hela tiden. Ta inte detta för givet vad du läser, utan ta detta för given vad du tänker efter och se mellan raderna. Ta detta för givet. Men ni svenskarna, ni är ju så bra. Alla uppfinningar och från Haglöf till Volvo och bla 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 bla. Det är alla ni stolta svenskarna. Va? Ni kan vara stolta att Husse har stulit med sina Stasi-metoder och sitt uppbyggande av patenträttsliga system. Allt i princip i Sverige är på något sätt stulen och ihopljuget, kan man säga. Ja, nej, okej, det var Zelensky kräva folkomröstning. Kan kräva folkomröstning. Kan kräva, det stämmer ju. Det var lite Stockholms byråkrati finns ju i princip i varje rubrik, nästan. Ja. Och Tyskland var lite betänkligt eftersom de hade direkt som första bild Biden. Han stod där och säger någonting. Har handen lite uppe och pratar om Ryssland kan ha kemivapen som de kommer att bruka nu i kriget. Och då står han så lite där och har nästan så en liten grej i handen, om ni kommer ihåg, innan Irakkriget och den där US-amerikanska president i FN-säkerhetsrådet, någonstans i FN, i alla fall i Husses FN, någonstans. Så ett glas och nu är Hussein klart och så vidare. Och sen börjar de kriget. Så ungefär är Biden nu i talarstolen. Detta som är lite dumt, att nu kan vi förvänta oss att kanske väldigt otäcka provokationer kommer med i spelet. Den som tror i princip att den där teaterföreställningen där i Mariupol, eller vad det nu var, att det var, om man så vill, den ryska armén. Ja, om det står naturligtvis i Svenska Dagbladet, alltså bladet, Aftonbladet i princip, för de som har eventuell någon slags studenten här, vad det nu kallas. Det är ganska lågt nivå på studenten, tycker jag, gentemot andra länder. Ja, i alla fall, om det står i Svenska Dagbladet så är det sant. Alltså, för mig är naturligtvis Svenska Dagbladet Husses Dagblad, eftersom enligt min bedömning av läget styr han mest om opinionen med, det vet man mest i Svenska Dagbladet. Det har kommit några Omni-företrädare tillbaka, eller vad de nu heter, va? Eller nej, Bulletin, eller Svenska Dagbladet. Jag har ju läst den också ganska mycket. Jag fick sådana erbjudanden för 3 månader gratis och sånt. 3 månader gratis propaganda. Och så det är ju Husses grej. I samarbete med Aftonbladet, kan man säga. De bollar så lite grann, testar ut
lite grann så dit, men i princip står det nästan ord för ord samma saker i båda blad. Men komplicerat. Just för apropå Karl Norberg, va? Nu uppträder han på lördag på Cirkus. Wow, yes, det är en gräns. Det är en gräns. Karl Norberg på Cirkus, nu är det slut. Hoppas att ni får kort eller någonting annat. Jag hoppas att det blir ett jättestort evenemang. Jag tyckte när han sa det igår, wow, cirkus. Detta är gränsen, tycker jag. Detta måste vara gränsen för folkliga opinionen. Sen har vi ju tänkt också mycket på, för att det är ju komplicerat med den, vad vi ska enas om, typ. Alla rymdödlor och Svenska Dagbladläsare och i myndigheterna och alla personer sådär. Alla som har helt andra åsikter än vi, kan man nu säga i något avseende, grundåsikter. De måste ju komma och följa med. Och där är cirkus vändpunkten. Då klickar det där hos honom. Wow, nu, Norberg. Den statsförbrytare, eller hur man nu så vill, på cirkus, toppen. Skönt. Så blir detta oundvikligt mer och mer för ganska många andra, att det skapas en allmän acceptans för helt andra åsikter. För att de behövs. Bra. Man blir naturligtvis, nu kommer Norberg till cirkus, va? Och innan är han i Bränslegatans stad också. För att nej, det måste jag bara låta. Bränslegatans Västerås. Vilken stad, eller hur? Men Västerås, de har ju också Mälardalens högskola. Husses baby. Och där finns jätteintressanta psykologikurser och filosofisaker, sådär. Jag hade nöjet att titta lite närmare på detta som blir lärt där. Inget att undra över, kan jag bara säga. Husses förgreningar, de är uppplanerade in i din sista sopuppdelningsstation. De är också i så en oskenbart högskola som Mälardalens högskola. Men det är Karl Norberg först. Wow. Det är alltid intressant. Alltså man i Västerås. Det är en jättekonstig stämning där. Och därefter cirkus. Jättebra. Lördag är det då. Om ni har tid, ni måste titta på detta. Det är, alltså, den som är osäker, den bör inte vara mer osäker efter hans uppträdande. Tycker jag. Då har jag sagt, ja precis, alltså, det är ett cirkus. Och den där frågan vad vi enas om med alla med alla människor. Det är komplicerat. Men tycker jag själv också, eftersom alla är ju fast i sitt liv och ser detta som sin egen begränsning på något sätt. Men vi har kommit fram till, vi har kommit fram nu här under helgerna hur vi vill se på sakerna. Och eller hur vi vill se på sakerna. Nu börjar jag också prata lite konstigt, lite svenskt så det är. Alltså vi har kommit fram till att vi utlyste
söndagen var det ja, till kvantfysikens dag. Ha. Vi har nämligen kommit på ett bra sätt att enas i något avseende. Om man vill enas. Om man vill enas, och det ville vi, och det är ju en grundförutsättning, va? Annars behöver man inte göra detta. Om man inte vill detta så behöver man inte göra detta. Och då har vi kommit fram till att vi tar som utgångspunkt kvantfysiken. Och den kunskapen som man har eventuellt om detta och bla bla och lite atom och så. Och detta tar vi som utgångspunkt eftersom vi alla enas om detta. Och i samhället gör vi detta princip likadant. Vi tar oss som kvant i princip som utgångspunkt för en gemensam nämnare. Jag, bara jag. Och sen har vi pratat oss lite grann fram till över sådana frågor. Vad vill vi med livet och så vidare. Har berättat om våra åsikter och försöker suga ur detta våran gemensamma nämnare. Och den har vi hittat. Och varje gång nu, så är planen, när det uppstår friktion som är kanske inte nödvändigt, då pratar vi, då enas vi om detta, där har vi varit okej, okay, och nu argumenterar vi typ empiriskt. Det vill säga empiriskt, att jag som genomsnittsperson kan efterfölja argumentationen. Det är empiriskt för mig i alla fall. Ja, och den där gemensamma nämnare som man kan gå tillbaka. Det har vi gjort så att när någon uppfattar en situation som den inte riktigt ja, hänger med eller håller med, så kan den på något sätt lite grann stoppa där och man kan spola lite tillbaka och försöka hitta grunden för att någonting gick i ett annat hål som jag måste i alla fall berätta om. Vi vill ju ungefär gå samma väg. Så sådana samtal hade vi. Och det är så uppfriskande med allting. Jättebra. Empiriskt. Och det är också för mig någon slags, när jag är ute med folk, eller när jag är ute med att träffa människor, va? Alltså, de där känslomässiga värderingarna, det är lite, de ignorerar jag. Jag säger sen direkt, jag vill bara prata empiriskt och inte någonting annat. Igen, den där kampen mellan information och emotion vinner alltid emotion. Alltid. Yes, okej. Okay. Det var min video idag. Nu har jag hållit mig till, jag ville idag vara 20 minuter som jag hade i princip i huvudet. Ja, jag ska förbereda nu här vidare. Snart är det ju Tyskland för mig, och sen har jag hittat ett annat koncept också för mina videos här. Alltså inte ett annat koncept, från med ungefär video 150 tar jag upp mitt första video. Vad som har hänt där. Jag har inte med så riktigt mycket aning, det blir jättespännande. Och jag tittar en gång till alltså på videon och försöker återberätta vad som har hänt där. Eftersom det var ju för ett ganska långt tag sedan. Det blir intressant för mig också. Jag vet att jag hade videos, oh my god, sådär. Jag hällde ut min person fullständigt. Jag måste raka mig nu, bara snart. Jag börjar på något sätt klia från en viss hårlängd.
Was denn hier? Also, naja, das ist, man ja, ist Google, noch kein Hund oder so. Ja, er ein trevlich Tiestag. Och sen haf schwe morgon mit 2 nya nyheter. Hej då så länge.